Öppna! Här är vårt boende. Inte så lätt att hitta för det var ingen skylt. Men man gick direkt in från gatan här. Och sen så är det ju toalett här inne då. Toaletten känns ju ändå relativt stor jämförelsevis med lägenheten. Och så, där är ju en varmvattenberedare. Men det var ju iskallt. Ja. Förstår du det? Ja, vi kan stänga dörren. Vi får ju